Har du några tips på vad man kan göra i sin egen trädgård för att gynna den biologiska mångfalden? Ja, jag tycker man kan vara lite lat i den egna trädgården. Inte rensa bort så mycket löv och pinnar utan låt det vara kvar, så då får man genast lite vänner. Fyrbenta och andra benta vänner som kommer. Sen kan man alltid plantera någonting som gynnar den biologiska mångfalden. Få in lite fjärilar, sätter jag en fjärilsbuske. Lite vårlökar, lite krokus, då kommer bina och humlorna tidigt om våren. Och sen så lite ved, sommarved, då får man fantastiska besök av fjärilar.